Känn skillnaden med en greppstrumpa från Skillsocks. Använd rabattkoden på skärmen så får du 20% rabatt på ditt köp. Länk i beskrivningen. Och så en medklack här, Ingelsten, och det är 2-0! Vilket mål av Patrik Ingelsten! Det är ju galet snyggt! Värdet av Anders Christiansen, mittfältet. Det där är en bra boll mot Rosenberg som tar ner bollen, lägger upp den och skjuter i mål! 2-0 Malmö! Det är Rosenberg som signalerar för säsongens första fullträff. Gracia mot Alenius. Ja, får med vilken nedtag. Linus Alenius skjuter i mål! Wow! Som lyfter in bollen för Karim Rapti. Lyfter fram bollen med Engvall. Engvall! Oj, oj, oj! Vilket mål han gör, Gustav Engvall! Ekem, så slår han den och kommer Lukic ut, men oj vad snabb han är! Han är overkligt snabb och Ekem lägger den till Santos och så är matchen över. Men det går inte att vara så snabb som David Ekem. Jag tar inte på kanterna. AIK här belönar varandra med passningar och det där är Fulobasi! Det är otroligt snyggt! Han ser Kalili sticka. Han får bollen. Kalili kan avsluta. Ja, det är riktigt läcker! Han slår in den här bollen. Gör det. Det är lite brant. Fint mottag av Stolt. Har Berge mot sig. Stolt tar sig förbi på insidan och skjuter i mål. Vilket klassmål det där är av Malcolm Stolt. Ja, tjusigt är det när Östersund kvitterar borta mot Öster. Ekroth skickar långt på Edvardsen. Vilken mottagning av Edvardsen som driver bollen in mot straffområdet och skjuter i mål! Viktor Edvardsen! Vad är det för mål han gör? Han gör det här bra för Elfsborg. Akardius når den inte, här kommer en Dion, får chansen avgöra! Och han rullar in bollen i den 94:e minuten! Marocki Endioni firar med Elfsborgs fansen. Elfsborg som vänder under... Hammar, vi har igång Lund igen. Ja, vilken nedtagning! Och det inlägget är lysande! Vilken aktion ifrån Kristoffer Lund som leder fram! Till 1-0 Häcken, fjärde målet för säsongen, Alexander Jeremejeff. Nej, jag såg målet fick ut lite så jag tänkte om jag tar med den så får jag inte så mycket av situationen. Så jag tänkte jag måste vricka med mig in i plan så att jag får läge att skjuta i alla fall. Men så var han väldigt långt ute. Så. Det var bara fintan så lägger han ner sig. Så. Lägg ja, in. Det var bara så enkelt. Razak. Abdul Razak, fin boll in. Och Arvidsson med passning och skott i mål! Filip Haglund gör 2-1. Och så firar han med dem. Så kommer lyftningen mot Goitom. Tempo växlar perfekt. Oj. Och vilken passning till Stefanelli! Nej, Goitoms passning, vad är det där för någonting? Ja, det är underbart. Ah. Vilken känsla han visar upp genom Goitom när han frispelar Stefanelli. Ranti. Nu sätter han fart mot Hult. Och han kommer så nära förbi honom. Och så avslutar han inte. Titta på Takeo Ranti. Vilken uppvisning. Vilken uppvisning av Takeo Ranti. Känn skillnaden med en greppstrumpa från Skillsocks. Använd rabattkoden på skärmen så får du 20% rabatt på ditt köp. Länk i beskrivningen.